Ja, så jag. Fan vilken publik! Alltså men vill du bara ta inträde direkt? Men gå ut och putta på de här jävla kulorna så de... Han kämpar! Ja, det är nog det minsta han tänker på nu alltså. Ja, det är... Visa nu då! Framåt! Framåt! Benhans! Upp nu då! Nej! Nej, lugnt. Alltså det är så jävla... Blodhumor! Bra i honom. Bra. Alltså fan. De har orkat längre. Det var för mycket. Denna ligger armen kvar. Nu är det kärringen sa ta med en öl in. Ja. Balans! Jag får dricka mer tror jag.